Snyggt. Tack så jättemycket. Wow. Du hade ju en fantastisk idol i höstas. Då hörde vi ju den hösten, bland annat. Sannoliken. Hur har livet sett ut efter det? Först och främst så har det blivit mycket mindre i en aspekt. Mm. Men samtidigt så mycket större och så mycket fantastiska möten. Mm. I och med det att mitt privata har blivit mindre. Ja. Du är ju gammal handbollsspelare. Mm. Vad har föreningslivet betytt för dig? Wow. Det har betytt otroligt mycket för mig. Jag har verkligen gett mig den tryggheten som jag saknade i mitt liv. När det var lite krångligt och inte helt plant. Och då hade jag den gruppen, både handboll och fotboll. Där jag fann kärlek och trygghet. Det låter helt underbart. Det var det verkligen. Det är det. Och det är fantastiskt. Plus att man får röra sin kropp. Vilket är magiskt. Det är det bästa som finns. Vi har så mycket funktion. Tack så mycket, Kaspar Kamitz. Tack själv, Klara. Ta med den nu.